Hjärtligt välkommen Mia. Det har kommit hur mycket frågor som helst. Ja, jättemycket frågor har kommit. Och så jag börjar med en gång. Det handlar alltså om äktenskapets juridik. Mm. Hej, jag och min sambo har inte skrivit något samboavtal än, men jag har vänner som har påpekat att vi borde göra det. Men vad är skillnaden på att vara bara sambo och gift? Vi är inte förlovade. Nej, många frågor kring det, och det är ju jätteviktigt. Det är stor skillnad. Om man är gifta med varandra och skiljer sig, då delar man ju som huvudregel på allt. Och det gör man inte som sambor. Som sambor delar man bara på huset om det är införskaffat för gemensamt bruk och möbler. Ja, inte om någon bodde där från början så var det inte precis, så. Precis, det var en sån fråga faktiskt. Jag såg en mormor och morfar som hade varit ihop i 50 år ungefär och bott i ett hus, men som han ändå skaffade före henne. Och då är ju inte det sambor. Är det så hårt? Ja, så hårt är det. Man är fortfarande inte, den ska inte delas om det inte är införskaffat för gemensam användning. Det spelar ingen roll hur länge man varit ihop. Så det är liksom den stora skillnaden. Och det innebär ju att är man gift så är man ju mycket mer ekonomiskt tryggad vid en skilsmässa. Därför att man delar hälften var på allt. Så att huvudregeln, om man ska ge något råd, är ju att har man varit tillsammans länge, då bör man gifta sig. Mm. Och om man har barn tillsammans. Och har man barn tillsammans ska man också gifta sig oftast. Därför att sambor ärver inte varandra. Och det är ju också en jättestor skillnad. Mm. Så har man barn ihop och en dör och man är sambor, så kan det bli väldigt jobbiga konsekvenser. Så det är de stora skillnaderna. Man delar på allt om man är gifta, bara på huset om man är sambor, om det är införskaffat ihop. Och man ärver inte varandra som sambor, men det gör man som gifta. Mm. Hej, jag har en fråga kring det kapital man gick in i när man gifte sig. Blir detta automatiskt enskild egendom eller måste man skriva äktenskapsförord? Mm. Likaså med övriga tillgångar som man ägde innan man ingick äktenskapet under Therese. Ja, och det här då är ju jätteviktigt att veta, att om man gifter sig och någon gång skiljer sig, då delar man ju på allt som huvudregel. Så att ja, kapital man hade innan man gifte sig delas hälften var vid en skilsmässa. Men medan man är gifta med varandra får man göra vad man vill med sina egna pengar. Men vid en skilsmässa, det som finns kvar, ska man dela hälften var på. Och det var många frågor kring det där, vad delar man på? Ja, men låt säga att ett barnbarn och mormor och morfar skriver över sommarstugan på några barnbarn, så att säga. Då kanske det är läge att skriva som enskild egendom då, så att precis, då, innan då man kan... vet om det kommer någon annan partner in och vill ha. Exakt, så vill man inte dela hälften var på någonting vid en skilsmässa, då måste man antingen skriva ett äktenskapsförord, eller så måste någon annan genom ett gåvobrev eller testamente skriva att det här ger jag till dig som din enskild egendom, och det delas det inte. Men annars delas ju allt, för flera frågorna här handlar just om sånt bolag till exempel, delas ju också. Alltså, och då är det viktigt att veta att jag har inte rätt att gå in i ditt bolag om vi ska skilja oss, jag har rätt till halva värdet. Ja, och det gäller i stort sett allt, förutom tjänstepensioner som jag sa förut. Och förutom personliga tillhörigheter, alltså kläder och smycken och så, delas inte. Och kanske, och inte heller skadestånd, man får skadestånd personligt så. Men annars så delas allt, oavsett när man hade det. Vad händer med min häst som har köpt för egna pengar under äktenskapet vid skilsmässa? Ja, och det är ju samma sak där, att alltså hästen, värdet på hästen delas ju vid en skilsmässa om man inte har något äktenskapsförord. Men hon har rätt att behålla hästen själv. Så man har alltid rätt att behålla det som man äger, men man ska dela på värdet. Hur fungerar det med huset vid en skilsmässa? Måste man värdera huset och sen måste jag lösa ut hans halva? Kan han kräva att vi säljer huset även om jag vill ha det kvar? Det här kanske är många som känner igen. Ja, och huset, den gemensamma bostaden är lite speciell. Värdemässigt delas det hälften var, och då gör man, som hon frågar här, en värdering. Och så ska man dela på värdet minus lån minus skatter och så. Och sen så är det hälften av det som ska delas vid en bodelning om man inte har äktenskapsförord. Däremot så kan man inte kräva en försäljning av den gemensamma bostaden. Det finns vissa inskränkningar där som säger att om vi bor i ett hus ihop så ska inte du bara kunna sälja det utan att jag är med på det. Utan jag kan säga att jag vill ta över det här huset efter skilsmässan. Så säljare kan man inte tvinga igenom. Men halva värdet har man ju rätt till. Ja, men då måste man casha upp till den partner som inte... Precis. Vill bo kvar helt enkelt. Om båda inte vill bo kvar. Om båda vill bo kvar, då får man tvista om det. Och då handlar det om bäst behov. Vem har bäst behov av att bo där? Hej, jag misstänker att min fru gömmer pengar utomlands. Varje månad försvinner pengar från hennes lönekonto. En dag såg jag att flera utlandsbetalningar har gjorts, vilket har stärkt min misstanke. Vad gäller för en skilsmässa? Ja, det kanske är en sån förestående om man har hemlisar för varandra. Ja, precis. Det här är ju också det där, prata med varandra. Men det är också bra att tänka på att även om man har pengar utomlands så ingår ju de i bodelningen också. Han har rätt till halva värdet av dem. Om man vet att de finns, så att säga. Är de gömda så kan det ju vara svårt. Alltså, ingen kan bevisa att de finns. Men även om de finns utomlands så ska de delas på hälften var.
Hur gör man när maken investerar hela sin lön i ett eget bolag? Vid en skilsmässa, har jag rätt att kräva något detta sedan flera år tillbaka? Ja, det var det jag sa förut. Alltså, ja. Även värden på bolag delas om det inte finns något äktenskapsförord. Mm. Och då har man inte rätt till bolaget eller aktier eller så i bolaget, men man har rätt till pengarna. Så att man värderar ett bolag i en skilsmässa, det kan vara ganska krångligt. Men, ja. Jag hörde att man inte delar tjänstepension vid skilsmässa, men hur är det med eget pensionssparande? Nej, och det tycker jag också är viktigt att tänka på. Tjänstepension är en sån pension som arbetsgivaren betalar in åt den. Och den delas ju inte vid en skilsmässa därför att det är arbetsgivaren som äger den. Men privata pensioner delas på. Så att om jag får ut en lön och sparar det privat pensionssparande, då har min man rätt till hälften av det om vi ska skilja oss. Så därför just pensionerna, om man har varit gifta länge i alla fall, jätteviktigt att se över hur ser vårt pensionssparande ut och hur skulle det bli om Man kan kompensera den som man bestämmer kanske ska vara hemma med barnen. Exakt. Och har en höga tjänstepension och en privat pension, då måste man liksom balansera det. Carola undrar så här, kan man skriva äktenskapsförord när som helst eller behövs inte det? Jag har fått ärva efter att vi har gift oss. Mm. Och äktenskapsförord är alltså ett avtal som man skriver om man inte vill dela hälften var. Och det kan man skriva när som helst. Det vill säga du kan skriva det före du gifter dig eller medan du är gift. Mm. För att man vill undvika hälftendelning av någon anledning. Här undrar Eva om bodelning. Jag skilde mig för 6 år sedan och bodelning gjordes aldrig. Exmaken vägrar fortfarande. Hur gör jag för att få min halva av det vi äger gemensamt? Ja, och det, man har alltid rätt att få igenom en bodelning och den preskriberas egentligen inte. Så att 6 år är liksom inte för lång tid. Det var någon annan som frågade också om det fanns någon 1-årsgräns och det gör det inte. Utan man har rätt men att göra det. Men om de vägrar, vad gör man då? Ja, då får man ansöka om en bodelningsförrättare. Då får man gå till tingsrätten och kräva en bodelningsförrättare som gör bodelningen. Men det finns ingen tidsgräns, det kan vara bra att veta. Så har man väntat länge så har man fortfarande rätt till den här hälftendelningen. Ja. Ja, det låter bra. Ja. En annan fråga som faktiskt var på nyheten också handlar om kronofogden kommer hem och någon har en massa skulder och grejer. Mm. Kan de ta mina saker då, den där hästen till exempel eller bilen som står på mig? Och där är ju det viktigt att skilja på äganderätten och vad man delar på vid en skilsmässa. Kronofogden kan bara ta det som den som har skulderna äger. Så äger jag en häst, då kan de ta min häst, men de kan inte, alltså om jag har skulderna. Men de kan inte ta min häst om det är min mans skulder. Så äganderätten, vad man äger, vem som står som ägare, det spelar ju roll gentemot kronofogden. Du blir aldrig skyldig att betala någon annans skulder, men alltså kronofogden kan bara ta det som man äger. Så att säga. Alltså därför kan äganderätten ibland spela roll. Mm. Äger man 50% var av huset, då kan de ta 50% av huset för den andra skulder. Vilka bra svar. Och Mia, vi ska ju påminna bara om att göra en liten ekonomisk hälsocheck och gå igenom det. Kanske med lite mer jämna mellanrum och för saker och ting förändras också. Ja, exakt. Gärna det. Då och då prata om det. Tack för att du kom idag. Tack. Mm. Tack.